Va? Vad är det? Ja, ja, okej, vad är det? Jo, men... Ja, ja. Men pappa ska sjunga en godnattvisa för oss. Så går jag och lägger. Natti, natti. Pappa, skulle jag sjunga en godnattvisa för er? Ja, håll käften, gubbjävlar, så puttar jag ner för stegen. Stackars lille du... Who's your daddy?